Tjena grabben. Ja, hej. Nu är det dags, hörru. Nu är det dags. Spännande. Ja. Vi har preppat lite här åt dig. Ja. Så man börjar härifrån. Och sen så jobbar man sig framåt, kan man säga. Så att det är vägen till framåt. Ja, precis. Vad kan gå fel? Ah, vad kul vi ska ha ikväll. Det blir roligt. Var det? Fy fan. Det var bra. Nej, gillar det. Eller hur? Vi vet ju att du inte tål sprit, så... Ja, visst det. De andra har inte tål mig. Stor skillnad. Det är så, ja. Vi kanske var lite för snälla. Duktig. Frutt nummer 6. Ja, ja, din teppelsaft, är du. Vad hade du tänkt det? Sluta gnäll! Du hade blivit väldigt enkel. Jag har ju varit skitnyckel om jag har fått det här. Ja, det är väl curry. Det är ju... Oh. Du kommer att få så hemma sen. Ja, det är jag ju van med. Grattis, broder. Tack så mycket. Vi hade en omröstning och jag orkar inte skriva J på nejet, så det var klart. Så du får ju tacka mig för att jag är slut. Jag chansar på att någon annan skulle skriva nej, men det var inte. Du vill inte vara den som hade. Tack så mycket.